Det här, kära vänner, det här är riktigt, riktigt kul. Jag vet inte hur många timmar jag har spenderat med att spela Gaia Sisters på datorn. Eh, Gae Sisters som väl mer eller mindre var en klon av Super Mario-spelen. Och eh, Gae Sisters hade jag på... ska vi se om det var min Commodore 64 eller Amigan eller båda två. Jag har faktiskt glömt det där. I alla fall. Det här spelet är jättekul och vad vore väl roligare än att göra en kopia av det här spelet. Så det är det där som vi ska göra idag. Vi ska sätta igång och göra ett spel i uh, Unity. Och Det här spelet ska påminna lite grann om Garna Sisters. Hur Gaiana Sisters såg ut och hur det fungerade. En liten början på det här spelet i alla fall ska vi ta och göra. Uh, så idag blir det tema 2D och det vi ska göra är att sätta igång och fixa ett spel som starkt påminner om hur Gaia Nazisters såg ut och hur det där fungerade. Så för att komma fram till hur vi ska göra så låter det ju som en plan att börja och sketcha lite grann. Jag har slumpvis valprogram program framför mig här. Jag råkar ha Libre Office framför mig och jag tänkte att vi skulle ta och skissa lite grann på hur det kan tänkas se ut att få i ordning på det här spelet. så Jag tänker mig att vi tar och börjar med att ha någon form av mark längst ner. Det brunaktig mark. Sen så vill jag ha någon himmel. Tar och ritar ut ett himmelsblock. Vilket program jag använder för det här är inte superviktigt. Något program bara som, som man kan rita i helt enkelt. Någonting som man kan skissa i ordning på sina idéer. Jag vill ha någon slags träd här borta. Ett stort träd. Träd ska vara typ gröna. Det är typ här som banan ska börja. Sen så vill jag ha lite buskar också. Buskarna de får ju vara lite mindre. Ska det där få representera en buske kanske? Ett par buskar här och var vill jag ha. Sen så vill jag ha... Ska vi se mer. Jag vill ha lite murar. För Det såg jag, det fanns det där. Lite murar som man kan liksom hoppa upp på och promenera på. Något sånt där. En mur. Den får vara lite tegelaktig. Om någon bättre tegelfärg. Vi kör den där som tegelfärg. Eh. Det ska finnas långa murar och korta murar också. Man ska kunna hoppa liksom mellan murarna tänker jag här så. Sådär ungefär. Sen ska det finnas saker som man ska ta tänker jag. Vi har ju blivit duktiga på att göra pickup-objekt så... Någon liten gul grej som man ska plocka upp här i spelet så där. Något sånt. Tar väl och gör en till. Den lite högre upp så det blir lite studsigare att hoppa den. Så tänker jag mig att vi ska ha en figur som ska springa runt här i världen och hoppa upp på murarna och plocka de här mynten. Ungefär åt det där hållet. Så, så tänker jag mig ungefär att spelet ska se ut och så där tänker jag mig ungefär att det ska fungera. Att göra en sån här liten skiss först även om det här kanske inte är världens mest detaljerade skiss. Så Att göra en sån här skiss för att man sätter igång det är en jättebra idé. För när du gör en sån här skiss då, då får du bättre ordning på huvudet helt enkelt. Så jag tänkte vi skulle ta och göra något åt det där hållet idag. Jag tänker mig att den här banan den ska liksom fortsätta ut sen så Banan i sig ska vara en jättelång bana. Jag tänkte vi gör någon form av block längst ner och så gör vi ett himmelsblock och så gör vi en textur på det där och repeterar texturen på något sätt så, så vi får liksom upp en jättelång bana. Sen så tänker jag mig som så att vi tar och gör det här så att vi har en level kvar liksom så att vi har en level färdig liksom och sen när vi har gjort den här leveln då kan vi liksom komma fram till någon dörr exempelvis i slutet och hoppa vidare till nästa level helt enkelt. Sen ska vi då öka svårighetsnivån på varje level genom att sätta våra pickup-objekt på lite märkligare ställen och sådär. så att man får hoppa lite speciellt högt för att komma åt dem. Eh, så en liten klump på Gärna Sisters tänkte jag vi skulle göra idag. En enkel klump på Gärna assisters Vi har ju inte evigheter av tid på oss, även om det kanske skulle vara kul att ha det. Men på det där sättet tänkte jag i alla fall att vi skulle ta och göra ett spel idag. Tema är 2D som sagt. Nu kör vi!